kaffosnurren. I kassa 7, där sitter du. Jag ser dina fingrar trycka på knappar. Dina ögon är blå, vad tänker du på? Men PT, den vill jag ge personligen till bara dig. Jag samlar mod och plötsligt jag står med flaskan i hand vid ditt rulleband. Den här vill jag banta, nej, jag menar panta. Ja, då får du gå ner till kassa nummer 3 så hjälper Göran dig där. Min PET, den vill jag ge personligen till bara dig. Kassa 3, varför det? Kassa 7, hej, nu är jag här igen med hela 4 spänn. Jag bara undrar, hur känner du? Då får du 4 kronor, varsågod. Min PET, den vill jag ge personligen till bara dig. Hur gick det? Nej, ja. Ingen fara. Ja, men berätta, hur gick det? Jag träffar säkert henne imorgon igen. Ja, det är högst troligt. Pussades ni? Lägg av, Morgan! Lägg av! Inget sånt nu. Nej. I love you. Nej, men sluta då! Nej, jag ska vara tyst. Kom igen nu, Morgan, nu jobbar vi! Lasse! Nu slutar du med det där, du slutar med det där! Nu är det bara jobba som gäller, ingenting annat! Ja, visst, ska jag göra det. Morgan! Ja, förlåt. Nu jobbar vi, okej? Nu skulle vi till den tuffaste gatan på hela dagen. Både jag och Morgan visste exakt vad som väntade. Stenhårt arbete. Här gällde det att ta i. Men vad, vänta lite här nu. Vad är det nu då? Här är ju fullt med skräp överallt. Precis, och det får du ta upp nu, Morgan. Kom igen. Vadå, jag? Ja, du. Ska inte du hjälpa till? Vi måste ju jobba ihop. Du tar... Aj. Vad är det nu? Vad är det? Alltså, fruktansvärt ont här i ryggen. Nej, jag kan inte hjälpa till. Men vänta lite, du fick ju ont i ryggen igår också. Aj. Lasse, vi måste ju jobba ihop. Varför ska alltid jag göra allting själv?